Nu har ni fått höra övergripande och världen och Åsa ska fokusera på Sverige. Så hur ser utsläppen ut i Sverige och vad kan vi göra åt dem? Varsågod. Tack så mycket. Åsa heter jag. Det är jättekul att vara här. Det är inte varje dag man ser ett Sverige i miniatyr, så jag är väldigt nyfiken att se er och framförallt höra era frågor sen också. Och såklart ta del av era slutsatser. Min presentation kommer vara ganska annorlunda än vad vi hört från Mikael. Jag har fått i uppdrag att visa er mycket fakta, så att vi faktiskt har fakta på bordet som ska informera era diskussioner. Det finns ju möjlighet att ställa frågor sen ifall någonting gick lite fort eller var oklart, och jag tror att ni kommer få det här materialet också av vad som organiserar det här. Yes, vi kör igång. Och jag är här också i egenskap av ordförande för något som heter Klimatpolitiska rådet. Vi är också ett råd, precis som ni är då. Jag ska berätta lite vad vi gör. Men vi börjar här med vad har Sverige för klimatpolitik? Vi har givetvis många styrmedel här och där som styr olika saker inom transportutsläpp och annat. Men kort efter vi hade antagit det här Parisavtalet som ni har hört om, så bestämde riksdagen att vi behöver ha ett mer övergripande, strukturerat sätt att jobba med klimatpolitiken, ett ramverk. Och det är en anledning också för att det här är en långsiktig fråga. Vi måste hålla ett visst tempo i det här att få ner utsläppen. Det är klart att det är lockande för politiker att skjuta det här till nästa mandatperiod. Men det här ramverket syftar till liksom att vi ska ha en regelbunden uppföljning, vi ska sätta tydliga mål och så vidare. Det har 3 delar. Vi har en klimatlag, och det är inget som berör oss som medborgare, individer, utan den ställer krav på regeringen att den ska ha det här systematiska arbetet och följa upp hur går det med utsläppen, men också utveckla ny politik. Det är ganska vanligt, det är 60 länder som har den här typen av lagar idag. Och så satte de också klimatmål som riksdagen har beslutat om. Vi kommer gå in på dem sen, men här var Sverige tidigt ute. Så efter Parisavtalet, jag tror att det var Sverige som satte världens första netto-nollmål. Nu nickar Nagme och Mikael här också. Så där var Sverige en pionjär. Så att det här långsiktiga, vi ska ner till 0 helt enkelt. Idag har 150 länder följt efter Sverige och har den här typen av mål. Så att nästan alla världens utsläpp täcks av den här typen av mål. Och så har vi också etappmål på vägen till 2045. Den 3:e delen var det här rådet då, som jag företräder. Och det är ett oberoende expertråd. Så att vi ska vara kritiskt granska regeringen, vad de inför för ny politik. Och vi är inte heller unika, ungefär 25 länder har den här typen av råd. Och vi kommer faktiskt ge ut vår årliga rapport bara om 2 veckor nästan. Så den får ni gärna ta del av. Vårt uppdrag är att utvärdera hur regeringens samlade politik är förenlig med de här målen vi har satt. Så att vi tittar på det som vi kallar klimatpolitik, men vi tittar också bredare. Vad gör man till exempel inom transportpolitiken i stort? Satsar vi på järnväg eller satsar man mer på flyg och vägtransporter? Och när vi gör den här utvärderingen så det viktigaste är som sagt titta på måluppfyllelse. Når vi målen? Det är vårt uppdrag. Men vi försöker såklart också titta på hur kan man nå målen på ett bra sätt? Är det ett kostnadseffektivt sätt? Både när vi tittar på kostnader för hela samhället, men också hur regeringen använder våra skattepengar för att stödja teknikutveckling och annat. Vi tittar också på frågor kring acceptans och liksom förankring hos folk. Hänger vi med? Hinner vi ställa om på ett bra sätt? Vad blir fördelningseffekterna? Vi tittar på långsiktighet till exempel, och det är någonting som näringslivet tycker är väldigt viktigt. Det hör vi väldigt ofta från dem. Vi vill ha väldigt långsiktiga regler, för vi gör ju stora investeringar över lång tid. Då måste vi ha lite säkerhet i att man inte kommer ändra målen eller politiken allt för mycket. Så det är några av de aspekter vi tittar på.
Men nu kommer jag gå in här på hur ser Sveriges utsläpp ut. Här ser ni en skärmavbild från ett verktyg som heter Panorama. Jag tror att ni kommer få alla de här hemsideadresserna också. Men det här kan jag starkt rekommendera. Det är väldigt användarvänligt. Man kan gå in och klicka runt där och se fakta kring hur stora är Sveriges utsläpp, vilka sektorer. Men också, det här är kanske mest spännande, vad är de här olika lösningarna? Vad kan vi göra för att få ner utsläppen? Så man går in och klickar på små ikoner där och så får man också en uppfattning om hur mycket kan de bidra till att minska utsläppen. Så i den här grafen här då ser vi hur mycket utsläppen har minskat över tid. Så det är det första faktan här, de har minskat. Jämför vi med 1990, vilket man ofta gör i den här internationella klimatpolitiken, då har vi minskat utsläppen i Sverige med 37%. Så det är ganska mycket, så vi har kommit en lång bit. Men vad vi också ser här har vi 2022, senaste datan. Här har vi 2045, då när vi ska ner till 0. Det är att vi behöver öka tempot, vi behöver ha en lite brantare kurva ner, så att vi behöver göra mer nu. Vad kan vi med se i den här bilden? Vi kan se vilka sektorer som står för de största utsläppen. Och här kan vi dela upp det i 3 delar, kan vi säga. 3 ganska lika stora delar. En tredjedel är från industrin. Vi har ju mycket tung industri i Sverige med järn och stål. Också vi har raffinaderier. Så de står för en stor del av Sveriges utsläpp. Och då handlar det om några få större anläggningar och fabriker. Sen har vi ungefär en tredjedel, lite mindre, från transporter. Som jag har förstått att ni kommer att prata mycket om. Då är det persontransporter, men det är också godstransporter. Och den sista tredjedelen här, det är lite olika saker. Det är jordbruket. Det är också energisektorn. Den är ganska liten. I många länder skulle den ha en mycket större andel. Och det är för att Sverige faktiskt lyckades få till fossilfri energiproduktion ganska tidigt. Med vattenkraft, kärnkraft och nu på senare år också att vi har byggt ut vindkraft och solel. Så det är en ganska liten del av utsläppen i Sverige. Och det är ju väldigt bra, givetvis. Sen har vi en sista kategori här, övrigt. Och det är arbetsmaskiner, grävmaskiner och annat. Och det är också lösningsmedel, så lite mer kemikalieindustrin. Och det är avfall. Och där har också Sverige kommit ganska långt. Vi har inte så mycket deponi som man har i andra länder, utan vi återvinner avfallet eller så bränner vi det så att det blir fjärrvärme till exempel. Den här bilden kan vi hoppa över, det är ett annat sätt att visa de här 3 tredjedelarna av transporterna, alltså för en tredjedel. Just det, vi kan också säga att det är ofta en fråga som kommer upp. Hur mycket släpper vi ut per person? Så att om vi totalt har 45 miljoner ton i Sverige så blir det ungefär drygt 4 ton per person utsläpp per år. Jämför vi det internationellt, det är lägre än EU-genomsnittet. Men det här måste ju också ner till 1 eller 2 ton per person om vi ska nå de här målen i Parisavtalet. Och det gäller för alla världens länder. Så kan man ju fråga sig då, Mikael var lite inne på det här, är det här en kostnad, den här klimatomställningen, eller kan det till och med innebära vinster? Så man kan ju jämföra, hur har utsläppen gått över tid? Här är ända sedan 1971, och det blir ju, vi ska säga 50 år drygt. Utsläppen har, som jag beskrev innan, de har minskat ganska mycket. Men ekonomin har vuxit ännu mer under samma period. Det finns mycket forskning som försöker titta på det här sambandet mer i detalj. Men det man kan säga är att vi ser ju inte att det här har inneburit absolut inte en negativ tillväxt för Sverige. Och till och med kan det ha bidragit till den här ekonomiska tillväxten vi har haft. Jag la in en bild här på en Sverigekarta. Det var lite information jag hörde här om veckan. Jag träffade en organisation som heter Business Sweden. De jobbar med att få utländska företag och internationella företag att etablera sig i Sverige. De
de beskrev att faktiskt de 3 största investeringarna i Sverige förra året hade att göra med klimatomställningen på olika sätt. Det handlar om att tillverka batterier, elbilar, kablar. Och så kan man fråga sig då, vad har vi gjort? Om vi nu har lyckats minska utsläppen, vad har bidragit mest till det? Det finns ju mycket liksom stort och smått här, så man behöver förstå proportionerna lite grann. El och värme, som jag sa innan, beställde vi om mycket av energisystemet ganska tidigt. Men på senare år så kan vi se en stor faktor har varit att vi har gått över till fjärrvärme i Sverige. Där vi är ganska unika. Det är många länder där man inte har gjort det och där man inte har de här systemlösningarna som krävs. Det här är svårt. Det här måste liksom hela samhället vara med på att införa den här typen av system. Vi har gått över till värmepumpar. Vi använder också mer bioenergi. När vi tittar på, så det är den här gula delen här i det här diagrammet. Tittar vi på den här tunga industrin, den mörkblå, den har inte minskat lika mycket över tid. Man har gjort viss minskning där genom att effektivisera hur man använder energi. Men vad man förväntar sig där är att vi kommer göra ganska stora minskningar, ganska drastiska minskningar nu kommande år. För att det är flera stora teknikbyten som är på gång inom tung industri. Ni har säkert hört talas om, eller många av er, om fossilfritt stål. Kan man tillverka stål utan att använda fossil energi och kol specifikt då. Så det är på gång. Så där kommer det nog förändras framöver. Transporter, den här lite mellanblå färgen, där har vi lyckats minska en del. Och det här är också när vi har haft en ökande befolkning i Sverige. Så att det är också fler personer som behöver transportera sig. Vi har mer effektiva fordon idag. De drar mindre bensin eller diesel per mil. Och här på senare år så har också det här som har diskuterats mycket i politiken och debatten kring reduktionsplikt, där att man blandar in biodrivmedel i vår diesel och bensin. Det har bidragit till det här på slutet. Det var det. Vad vi kan se, den här gröna delen här, det är jordbruket. Det är svårt. Där har man inte lyckats minska utsläppen så mycket. Och det är ganska svårt där faktiskt med lösningar också. Inte omöjligt, men där har man inte kommit lika långt. Så att de här bilderna jag visar nu, det är någonting som vi kallar territoriella utsläpp. Det är de utsläpp som sker fysiskt inom Sveriges gränser från vår produktion. Så man mäter alltså vid de här stålverken, fabrikerna, men också hur mycket drivmedel säljer bensinmackarna. Då får vi en uppfattning om det här. Och den här datan, det är det vi rapporterar in till EU och internationellt till Parisavtalet. Och då landar vi på den här 45 miljoner ton. Det finns ett annat sätt att mäta utsläpp. Och det är när man tittar på oss som konsumenter. Hur mycket varor och tjänster köper vi och vad innebär de för utsläpp? Det kallar vi konsumtionsbaserade utsläpp. Och de kan vi se i den här bilden, de är faktiskt större då än våra territoriella utsläpp. Så där landar man runt 8 ton per person i Sverige. Så det är högre än när vi mäter på det andra sättet. Och där fångar vi också in de här utsläppen som sker utanför Sveriges gränser när vi importerar varor. Till exempel elektronik som har producerats i Kina, där man har mycket kolkraftverk, eller också när vi gör internationella flygresor. Då sker ju utsläppen kanske inte inom Sveriges gränser då. Så som sagt, vi landar ungefär på 8 ton per person och år då. Det var det här som skulle ner till 1 eller 2 ton. Man kan också, det finns mycket data om man är intresserad av hur det ser ut i min kommun. Hur mycket konsumtionsutsläpp har vi där? Kan man kika på det. Och det är såklart, det ser lite annorlunda ut i Sverige. Vissa har längre avstånd, större transportbehov och så vidare. Det beror också på inkomstnivåer. Vad har vi för livsstilar? Hur mycket flyger jag till exempel? Jag ville säga någonting kort här om utsläppsmål. Det här är ganska komplicerat så att vi kan också ta det här om det är någon som har frågor kring det. Men det som jag vill få fram här, det är som sagt det man är ense om att vi ska ner till den här netto noll 2045. Det gäller alla Sveriges utsläpp. Sen finns det då etappmål för en del av de här utsläppen.
kan tänka bort de där bruna delen där. Men då har vi satt etappmål för 2020, det nådde Sverige. För 2030, där är vi inte än, och även för 2040 då. Man kan ju fråga sig, når vi målen? Och det här är någonting som Klimatpolitiska rådet, som vi utvärderar då varje år. Där ser vi att det finns en risk att vi inte når nu det här etappmålet för 2030 framöver. Man tittar också på EU-nivå, som Mikael beskrev, så har EU nu, det är på EU-nivån vi bestämmer mycket klimatpolitik. Och vi har åtaganden gentemot EU som Sverige behöver uppfylla. Där ser vi också att när vi tittar på alla medlemsstater så är det väldigt många, de flesta, som kämpar med sina klimatmål som inte riktigt är i linje med att nå dem till 2030. Några sista ord här bara om då, vad kan vi göra då? Hur kan vi styra utsläppen för att nå målen? Men såklart ännu viktigare handlar det om att begränsa klimatpåverkan på grund av de här riskerna som Marco och andra har pratat om tidigare idag. Och då kan man, skulle jag säga, tänka bort de här utsläppen jag pratade om för industrin och för eluppvärmning. För det regleras på EU-nivå där man sätter gränser för fabriker och andra hur mycket de får släppa ut. Så där finns det redan styrning. Och där vet man i princip att vi kommer minska de utsläppen. Det som vi har att jobba med mer på nationell nivå, det är just utsläppen från transporter, från jordbruk. Där finns det också mycket EU-regler såklart, men där har vi som land lite mer bestämmande, lite mer inflytande över vad vi faktiskt väljer för väg. Ja, vi sparar det här till frågor. Det finns såklart tankar om hur kan man, vilka styrmedel skulle kunna minska utsläpp just från transporter då, som ni kommer fundera över. Men jag lämnar den här då.